welcome to Fritzrow. This is our 42nd Christmas here together with the whole Fritzrow family. Thank you for joining us and thank you for being a part of our work. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Vi skulle vilja säga ett stort tack till alla som var med och bidrog till julfesten på barnhemmet Fritzrow. Alla kläder, alla pengar till julklapparna. Vi var ungefär 350 personer som fick både mat och efterrätt. Och den summan som gavs hjälpte otroligt mycket för att de här barnen skulle få julklappar och få julkänsla och kunna bjuda in sina föräldrar, sin familj. Jag är så glad. Så tack så jättemycket.